tästä flöjningen finska, danska, österrikiska. Det är på F16 så utbildar man först då med den superbilen som kallar Flygplan CSR. Och till slut så räcker det inte till. De hamnar i det som kallas för superstorm. Alltså, flygplanet faller styrt i korten ner. Och det var inte helt enkelt. Spinnskärmen som den kallades. Och så rätar den upp så att näsan pekar neråt. Göra folk neråt. Det är 35 år, det är låst.